Välkommen till denna kanal där jag, Sven Alex Trygg, förmedlar tankar och insikter och budskap från ande, bland annat folkslaget jag kommer ifrån. Och vi är här på jorden med ett kärleksbudskap för den uppvaknande människan. Amen. Och badboll, vad har det med uppvaknande att göra kanske? Kanske man kan undra. Kanske du kan undra. Jo, en badboll som du kanske har sett eller känner till eller har i alla fall fått en känsla för, det är att surrender är för mig det bästa verktyget jag har hittat när det gäller att expandera och vakna upp och utvecklas och så vidare. Surrender, alltså, surrender är inte ge upp, surrender är en form av aktiv acceptans. Ge upp är resignera, surrender är acceptera. Och det handlar mycket om, så känner man någonting, om jag känner oro, då försöker jag känna ännu mer oro. Så är det någon obehaglig känsla, så öppnar jag upp mig för den och låter den flöda igenom mig ännu mer. Och en badboll, det är ett väldigt bra exempel på det här, tycker jag. Det är som en badboll, om du försöker hålla en badboll under vatten, en badboll som dessutom blir större och större. Tänk dig själv att du håller en växande badboll under vatten. Trycker ner den under vatten så här. Den kommer att gå till mer och mer kraft för att hålla den här badbollen under vatten. Och vad är symboliken i det här då? Jo, det är för att om du trycker ner känslor så kommer trycket att öka mer och mer. Då blir det så att kanske du tappar tag och så plopp, så pluppar den upp så här, så tänker du, oj nej men det var ingen bra, så blir det lite kaos här och det skvätter vatten, och så tar du tag i den och så trycker du ner den igen. Det går ju att hålla på så här. Jag har gjort det här. Gjorde det här till en konstform nästan. Jag tryckte ju ner alla känslor som dök upp. Så här, åh nej, nu ska jag tänka positivt. Oh, nu tänkte jag så. Men om jag tänker så, då mår jag så. Då ska jag tänka på ett annat sätt. Nu gör jag tvärtom. Om en tanke hos mig skapar en obehagskänsla, då försöker jag tänka ännu mer. Det här går tvärs emot KBT och sånt där, antar jag. Men om jag tänker en tanke som ger mig obehag, då öppnar jag upp och så tänker jag ännu mer. Och till slut blir det nästan absurt. Och det som händer när motståndet försvinner, när jag släpper tag i det, man säger så, okay, bring it on. Give it to me. Nu kör vi liksom. Jag brukar känna liksom ännu mer av det här. Eller om det spelas upp videos i huvudet, så här bilder, väldigt visuell och har väldigt fantasier. Det kan vara vad som helst, scenarion som skapar obehag. Ja, men då blåser jag på, då får de här scenarierna. Då tar jag dem, gör det in i absurdum, och till slut försvinner de. I alla fall för mig, du kan testa själv. Så är det alltid. Om det du gör fungerar, då ska du såklart fortsätta. Fungerar det inte, ja, då kan man pröva någonting annat. Och då, vad ska vi göra med den här badbollen då? Istället för att trycka ner den, men lek med den då. Om nu badbollen symboliserar dina känslor, låt den plaska runt och bolla runt med den. Och lek med den och kasta runt den och låt den flyta. Och se den som en leksak. Känslorna kan vara en leksak. Och nu vet jag själv, jag har också mått skitdåligt. Så tanken på att sitta, att jag ska leka med mina avgrundskänslor av förhoppning, förtvivlan och så vidare, meningslöshet och vilsenhet och tomhet och ensamhet och sådär. Leka med de känslorna. Ja, jag har provat som sagt att göra det, och det blir en helt annan effekt. Då är det inte du som kämpar mot bollen, utan då leker du med bollen. Mm. Så tänk, ta bilden om du vill. Och jämför känslan med att trycka ner med alla dina krafter en badboll, en växande badboll. En badboll som blir större och större, hålla den under vatten. Jobbigare, till slut går det inte. Eller låt den bara liksom, ja, men låt den komma upp och flyta och titta på den och lek med den. Mm. Prova om du vill. Som vanligt, det här är bara rekommendationer och tolkningar och metoder och modeller. Men det är väldigt visuell, för mig, en väldigt visuellt bra känsla. Nej, jo, visuellt bra bild som skapar ett sätt att leka med känslor. Du är ju som sagt inte dina känslor. Och vi vill också påminna dig om att det kanske är så här att när du upplever någonting, när du känner någonting, när du upplever en känsla, då lämnar den dig.
Du upplever den när den lämnar dig. Det kan till och med vara så här, som jag sagt förut, att det är inte så att en tanke skapar en känsla. Utan en känsla skapar tusentals tankar. Annars vore det ganska enkelt. En tanke, en känsla. Okej, okay. Ja, det är ganska enkelt. Men en tanke som skapar tusentals, eller en känsla som skapar tusentals tankar. Oftast är det så, en känsla av någonting skapar en massa tankar ihopkopplade till den här känslan. Då tar du bort känslan, låter du känslan flöda fritt tills den är borta. Då försvinner också alla tankarna. Lek med det här, prova det fram, gör hur du vill. Det är en bra metafor, tycker i alla fall jag. Önskar dig som vanligt allt gott. Med all kärlek som kan flöda genom den här kroppen just nu. Det blir mer och mer, känns det som. Och tack för att du inkarnerar på jorden i dessa tider. Det är så här otroligt. Alltså, vilka tider på jorden. Tänk dig 50 år framåt i tiden. 2074. Oj, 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 oj. Det är bara 10 år framåt i tiden. Det är... Det händer väldigt mycket nu. Okej. Och kom ihåg att du är unik. Det finns bara en som du. Har aldrig funnits någon som du. Kan aldrig finnas någon som du. Du är en unik lins genom vilken källan kan skina här på jorden. Så lev din sanning. Vandra din väg. Suck. En sådär njutningssuck. Ha det bra, så syns vi snart igen.